Jag kommer göra så att jag börjar rita en bild. Jag känner att jag har minst två med mig här i alla fall. Och när jag målar bilden här nu så vill jag att du tänker på att det inte är ett porträtt. Att det är ungefär som att du skulle titta på mig i 2 sekunder och så att jag vänder bort blicken sen. Mm. Så att det ska vara något särdrag som ser att ja, men det är den här personen. Det första jag känner här är en väldigt aktiv människa. Jag blir jätte... Jag vill egentligen bara ställa mig upp och röra mig. Jag kan knappt sitta still. Den känslan får jag. Det känns som att dödsögonblicket går väldigt fort. Det känns som en ung kille som har en fruktansvärd humor. Det är något jag kan känna igen. Jag måste bara måla klart det här först innan jag kan gå vidare och prata. Det känns som en person som... för det känns som att det är en ganska känslig person innerst inne. På något sätt får jag känslan av att... Jag tror han går tillbaka till dödsögonblicket här. Att han hinner känna att det är något som händer. Att han hinner reagera att oh shit, nu går det åt helvete. Den känslan skulle jag vilja beskriva med honom. Det känns som att han var bra på att uttrycka sig. Det är på något sätt som han pratar om att det har varit mycket bekymmer efter att han har gått bort. Liksom är med, för han är definitivt på andra sidan och han är definitivt med och kollar. Han är fortfarande med hur mycket som helst, känns det som. Om inte mer nu, han är lite överallt, han har möjlighet att vara det nu. Det känns som att han är lite grövre i ansiktet, men jättefina ögon får jag med han också.